Tjena allesammans och varmt välkomna ska du vara tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag så ska vi summera omgång 15 och med det sagt är vi alltså halvvägs i Allsvenskan 2024 säsongen, vilket känns skönt. För jag vill bara att den här säsongen ska ta slut. Glöm inte att gilla och prenumerera. Vi är halvvägs tänkte jag säga till 20 000, men det blir lite fel, utan vi har 500 kvar från 19 000 då till... Ja. Ni fattar, 500 prenumeranter kvar har vi. Sen har vi alltså 20 000. Fatta vad sjukt det hade varit om vi kunde nå det innan sommaren är slut. Ni vet vad ni ska göra. Nej, men omgång 15 är speciell på det sättet att nu kan man kolla på tabellen och ändå se lite vilka kommer fightas om Europaplatserna, vilka kommer att vara i mitten och härja och vilka kommer att slåss om att åka ner. Kanske inte något man slåss om att vilja göra, men ni fattar, vilka ska slåss i botten, vilka kommer att vara i ingenmansland de sista matcherna och sådär, inte har något att spela för, och vilka kommer att ha chans på Europa. Ni vet ju alla vilka som kommer vinna serien, så att vinna SM-guld, den debatten tänker jag att vi stänger nu, för att matchen mellan Sirius och Malmö avgjorde lite, inte bara sett till att man tar en viktig trea, utan sättet man gör det på. Nu tycker jag att Emily främst, men också Jonas, snackade väldigt mycket ner Malmö i första halvlek. För kollar man hur matchen ändå var där, så var det Malmö som var spelförande, man hade lite chanser, man var det bättre laget, och sen var det egentligen två stycknas försvarsmissar som gjorde att man lag under med 2-0 i paus, och såklart rättvismässigt var det absolut inte det någonstans, men Sirius tog vara på de här missarna som då Bussanelli gjorde till 1-0, där de kommer förbi fint, man tror man tappar bollen ute på högerkanten också. Bussanelli får bollen, passar rakt till Valta då som gör 1-0, och sen är en Friedrich som får chansen i mål och visar varför han inte är första keeper när han slår ut den där till återigen Bussanello, som man kan klandra lite där, men det är ju främst Friedrich som passar ut den, eller kastar ut med handen till och med. Det är lite lättare att styra. Otroligt svagt där, man ligger under med 2-0 i paus, och då tänkte man ju lite att Malmö kommer ändå att kunna vända det här, hörrni. Vilket man gör ett snabbt 2-1 mål, man gör också 2-2, och där känner man väl att okej, nu är 100% Malmö kommer vända den här matchen, vilket man inte riktigt gör, utan då kommer Sirius från ingenstans och gör mål. Jag tänker väl att vi ska snacka lite om de här målen Malmö gör. Första är väl Nanasi där, ett skott som styrs, Ta'ali är osjälvis, passar inte Nanasi som vet exakt vad han ska göra där, skjuter högt upp i nättaket. Det andra målet jag gjorde, om jag bara ser målskytten så kommer jag komma på vad det var för något. Det var ju nämligen Hugo Bolins där. Vilket var det målet? Jo, det måste ju vara det här snygga spelet de hade längs kanten där, när Nanasi klackar fram där. Just det, det var det. Så där, det blir alltså 2-2 målet. Efter det så kommer Joakim Persson in där någonstans och gör faktiskt ett otroligt mål på det sättet som han avslutar på. Sen är det så här, jag tror det är Nick som styrs eller nickas i stolpen och sen får han tillbaks den, och Stryger Larsen borde kunna vara där, men det är lite marginal som han har mot sig där och Joakim Persson har med sig helt enkelt. Så 3-2, och då tänkte man att okej, det här kanske inte är Malmös match trots allt, men tänker man att man har varit bättre. Och ska vi kolla statistiken så slutar man alltså ha 26 skott i Malmölägret, 7 skott för Sirius. Sen blir det såklart när Malmö kliver ut i 2-0 underläge i andra halvlek. Då vet man ju att man måste trycka på och Sirius backar hem. Så det är klart att det blir så. Statistiken är ju lite missvisande på det sättet. Men det är ju en match som Malmö ska vinna sett till minut 1 och 90. Så de vinner till slut rättvist. Men när 3-2 målet kommer så tänkte man att okej, de kommer inte vinna den här matchen. Men sen så kommer bollen in. Jävligt passivt försvarsspel från Sirius. Gäng framförallt som inte vill gå upp i den nicken, vilket chockar hans ytterbackskollega lite. Som Kiese Thelin, skyttekungen, ligger upp på 12 mål. Placerar in, eller ja, yttersidar in eller något sånt där. Som Tonander i mål inte har någon chans på. Och sen är det även Nils Zetterström, som för övrigt var otrolig i den här matchen. Kom förbi väldigt fint på kanten ett antal gånger. Och i matchminut 86 så följer han med Malmö-anfallet där och lassar på ett skott som får mig att fundera på, är han forward eller vad är det för tillslag han får till där? Och det är lite spännande då att nu är det Kiese Thelin som gör mål, men att det är unga grabbarna, Nanasi, Hugo Brolin, Bolin och nu en Zetterström som gör 3 mål i den här matchen. Och det är egentligen bara Malmö som kan vända en match på det här sättet. Att släppa in 3 mål, det är inget annat lag i Allsvenskan som vinner en match och gör 4 då, med det sagt. Bort, ja, Elfsborg kom jag på nu, hade ju en 3-2 underläge där som man hämtar in på tilläggstid och sådär. Men det är ju så att oavsett vilket lag du än är så ska man inte förlora en match där man gör 3, då är det är riktigt svagt faktiskt. Så ja, Sirius har lite att fila på där. Sen som jag har sagt nu någon gång, jag tycker Malmö är bättre i den här matchen rakt igenom från minut 1.
Och det tycker jag fortfarande, oavsett om Sirius leder med 2-0 i paus, så tycker jag att Malmö var det bättre laget. Men försvarsmissar och helt enkelt grej som man ser Malmö inte göra ofta är något som gör att man ligger under det här. Men man hämtar igen det, och sett till hur deras lag bakom presterade, alltså Djurgården och Mjällby, så är det ju en otroligt viktig trea man tar, där man återigen tar kliv framåt och kan gå in lite en annan känsla under Europaspelet här, där man har lite mer mark bakom sig att kunna tappa. Och den matchen spelades alltså i fredags, och vi hade tre ytterligare matcher som spelades i lördags. Och här under dagen så var jag ute, eller jag var ute hela lördagen i princip. Bra snack. Men jag hade ingen tillgång att se någon av matcherna som spelades i lördags, vilket också var tre stycken. Så jag missade ganska mycket mål och matcher som jag mycket väl hade kunnat velat sitta här och förklara vad jag tyckte och så. Men jag kommer dra dem här ganska snabbt, med tanke på att jag inte har sett dem och ingen aning. Jag kommer väl dra lite över det jag ser enligt statistiken och vilka lag vi ändå snackar om. Och vi börjar med Värnamo Häcken. Slutade 2-2 där efter att Häcken har en 2-0-ledning efter bara en kvart spelad, efter ett självmål från Näström, som jag tycker är en otroligt svag fotbollsspelare. Sen gjorde han assisten till kvitteringsmål lite matchminut 98, men dit kommer vi. Det är också en Iniosa som har varit en av Häckens bästa spelare i säsongen. Jag tycker han gör otroligt bra grejer gång på gång. Och man har alltså den här 2-0-ledningen i paus. Man kommer ut i andra. Gustav Engvall gör mål ganska tidigt. Och sen så gör jag den här Samuel Kalou, som har kommit från ingenstans, och gör ett mål i 98 minuten. Där han såklart ska göra mål, för det är en fin, men en fin skarv där. Värnamo såklart trycker upp allt de har. Och Näström är ju egentligen bra på en sak, och det är i luftrummet. Och det utnyttjar han på det sättet. Enligt statistiken så är det klart att jag tycker att ett Värnamo ska ha minst ett kryss här. Men återigen, man ligger under med 2-0 i paus. Häcken backar hem, och heter du Häcken eller spelar du Häcken, så vet att det är ingen bra idé att backa hem, utan ni ska fortsätta spela ett spel. För det blir så att man släpper in troligtvis Värnamo lite i matchen, de får lite lägen, och till slut så kan de inte hålla emot längre, utan de släpper in ett mål i matchminut 98. Och det är ett läge där man inte vill släppa in mål. Någonting som jag tycker är intressant är att Värnamo har 509 passningar och Häcken har 388. Jag gillar Värnamos sätt att de har en tydlig spelidé, vilket är någonting som mitt lag saknar väldigt mycket. Så det gör mig förbannad på många sätt att se ett lag som Värnamo kunna ha det på ett väldigt bra sätt där. Men är en viktig poäng att ta för ett Värnamo som ligger under med 2-0 efter en kvart. Det är ett jobbigt läge där man får mentalt liksom visa sin styrka. Och det tycker jag väl ändå att man gör när man hämtar in 2-0 mot ett lag som Häcken, som ändå är på pappret och ska vara, sett till alla kategorier, ett bättre fotbollslag, och ska egentligen jogga hem en match mot Värnamo. Men Värnamo är och mår ganska bra som klubb, kommer troligtvis att sälja en spelare här inom kort för en ganska stor summa pengar för att vara Värnamo. Det laget som han eventuellt kommer gå till är Djurgården, som förlorade med 2-1 borta mot Kalmar. Jag sa ju att Djurgården skulle ha en väldigt enkel match här och göra det lite som man ändå förväntar sig att man skulle kunna göra, det vill säga men göra 1-0 ganska tidigt, vilket man gör i matchminut 30, men också att man skulle avgöra det här i andra lite sent där och med 2-0 mål. Men istället så har man alltså 1-0 som jag sa där efter målet som kommer i matchminut 30, och därefter i matchens 11:e tilläggsminut i första halvlek, det vill säga när klockan står på 56. Så lång tilläggstid blev det under första halvlek, och det berodde ju på att Tokmak Nguyen, som man säger, han blev ju skadad där efter 13 minuter, vilket gör att Gulliksen kommer in. Gulliksen som för övrigt gör assisten då till Falenius mål, och enligt de som jag ser på Twitter säger att han gjorde ett väldigt bra inhopp och var Djurgårdens bästa spelare den matchen. Så cred till han för att få de lovorden på sig. Och när det står 1-1 i paus tänkte jag bara okej, det här kommer Djurgården till slut med deras lite flax men också bra spel kunna få till. Men då kommer gamla Djurgårdsspelare Jonathan Ring, som är en otroligt svag fotbollsspelare den här säsongen, och har många gånger fått mig att liksom fråga varför blev inte jag fotbollsproff som den här gubben kan slira liksom. Men han har haft sina perioder, och det hade han också i matchminut 68 då han kliver fram och gör ett mål. Väldigt konstigt försvarsspel från backlinjen, men också JVZ. Nu ska inte han lastas för det målet, men nej, väldigt konstigt mål tycker jag, och inte likt Djurgården att släppa in något sånt. Deras 1-1 mål kan jag också prata om, det tycker jag är, det är också ganska svagt. Man kommer få en fin kontring där efter en hörna tror jag det är,
som Trenskov fintar förbi en Wikheim. Hade det varit Samuel Dahl där så tror jag inte det hade blivit mål faktiskt, för då hade han haft koll på det läget. Man kommer förbi där, svettar in, och Danielsson tycker jag småjoggar lite där. Han kunde dragit det lite, men jag ska inte klanka ner de här spelarna, utan det är en svår situation. Kalmar gör det bra, det får vi inte heller glömma, som också tar en jävligt viktig tre här. Då klättrar man upp lite, och senaste tre matcherna sen återstarten då så har man vunnit mot AIK med 2-1 borta. Man vinner här och man gör med 2-1, och man gör en bra match senast också mot BP. Så då förlorar man i för sig. Men man har kommit igen och blivit ett helt annorlunda lag här, känns det som. Sen får vi se hur det utspelar sig. Nu är ju det är så att AIK är i en situation man är i, BP är i en situation man är i, Djurgården har problem borta på Guldfågeln Arena. Så man ska inte tro att Kalmar är något helt nytt lag, utan de har gjort det bra här efter uppehållet. För deras del hoppas man väl att de kan fortsätta på det spåret. Statistiken säger väl att det var en jämn fotbollsmatch som mycket väl hade kunnat sluta 1-1. Det är ett litet övertag i Djurgården här, men det beror ju på att man har ett underläge i matchen. Tar en jävligt viktig trea och Djurgården tappar i toppen. Nu är man en match bakom, en match mindre spelande Malmö, och vinner man den matchen så är det alltså, vad är det för poäng då som skiljer? Varför kan jag inte få upp den för? Hallå? Vinner man den matchen är man 4 poäng bakom, och man har ju Malmö kvar då. Den måste man alltså vinna för att ha chans på guldet. Men som jag sa tidigare, Malmö kommer vinna allsvenskan. Det är ingen snack om saken. Men det är klart att Djurgården, om det är nu några som ska utmana, så är det ju dem. Men det ryktas om att man kommer sälja Samuel Dahl nu till Roma, och då tror jag att man återigen säljer chansen till guldet, likt man har gjort föregående tre säsonger alltså. Man har sålt bort chansen till guldet. I år blir det då fjärde gången, om man nu skulle sälja som en dal. Nu får man ju troligtvis in en Viktor Berg från Värnamo. Man kommer att få in en Adam Ståhl här, kanske redan den här videon kommer ut, eller imorgon eller sådär. Han verkar vara 100% klar, så det är ändå spännande att se vad Djurgården hittar på där. Och man kommer ju att få en förstärkning på högerbacken. Man kommer få en ersättare till Samuel Dahl som absolut inte kommer vara på samma nivå. Men Viktor Berg, en spelare som jag gillar väldigt mycket offensivt, hans defensiva kvaliteter kommer visa sig mycket svagt i Djurgården troligtvis. Men om man jämför med Dahl då. Men det blir intressant. Jag tycker Djurgården, de gör bra grejer. Men just det här att man kanske... Nu är det en säsong där Malmö mycket väl bara ska jogga hem det här och ta det. Hade det varit lite mindre poäng, hade Malmö varit lite mindre överlägsen, om vi får säga så, så hade man väl kanske behållit Dahl och chansat och gett ett riktigt, riktigt försök att behålla han säsongen ut. Men jag tror väl att man inte kan tacka ner till 50 miljoner på en vänsterback. Det känns lite sådär. Nu vet jag att Djurgården vill ha mer för han, men 50 för en ytterback... Alltså det är väldigt bra summa att få in. Och att man då köper in en som är, ja men inte lika bra kanske offensivt, men bra offensivt, lite svagare defensivt, för 11 då liksom, ja, 40 plus, och man får en skön lirare som är lite äldre också. Så jag tycker Djurgården, bortsett från den här matchen då, gör ett väldigt bra jobb som förening. Och jag tror mycket väl att det här bara var en plump, och att man kom i kapp lite av dåliga prestationer, att man nu fick den här käftsmällen, och att man inte hade flaxen med sig kanske på samma sätt som man kanske haft tidigare, och därmed förlorar man den här matchen. Sen känns det som att Kalmar är inne i ett litet stim nu också, där man är bättre. Och återigen, Djurgården har ofta svårt borta på Guldfågeln Arena. Någon som också har problem nu är faktiskt BP, som förlorar med 2-0 mot Hammarby. Inför den här matchen tippar jag väl 1-1, tror jag. Jag trodde BP skulle komma ut skönt. De har ett spelsätt som jag trodde skulle passa mot Bayern. Men det är ju ett Hammarby som jag tycker... Alltså det här har jag inte sett någonting av den här matchen. Så det känns ju konstigt att säga att jag tycker att de ser ut sådär. Men sett till highlights, sett till målen... Är en väldigt fin grej att säga här som en kille som ska summera matcher. Så är det två assister som jag tycker är framförallt Tekkes assist där till Traoré. Han lägger fram den så fint så att man ska inte kunna missa det där läget. Liksom, det är så 100%igt. Sen andra målet, fint inlägg, men det är klart det är mycket som ska göras för att den ska nickas in över Rabi liksom. Men enligt statistiken är det en jämn fotbollsmatch. Kanske kan sluta med 1-0 eller kryss eller sådär. Men jag vet inte, de satt sina chanser, Bayern, och jag har hört lite att domaren var dålig. Det säger väl alla egentligen, att domaren är dålig varje match och sådär. Men man kanske inte ska skylla på det för BP-håll. Jag har inget att säga om den här matchen, med att Bayern tar en jävligt viktig trea. Man tar sin första trea efter återstarten här, så det är skönt för dem att komma igen på den. Och det är så jävla konstigt att man ligger på en femte plats nu, Bayern. Och att man... Det är så konstigt säsongen. Det är bara att kolla på tabellen. Och det var som jag sa lite i början. Nu vet man, eller nu ser man, vilka som kommer vara i toppen, mitten och botten. Och Bayern är ett lag som kommer att vara... Ja, toppen är väl fel ord. Men man kommer vara där fyra som bäst, tror jag. Och
och kunna ändå ha chansen på en Europaplats. Men man är lite för ojämna, känns det som, för att kunna ta det steget. BP tror jag kommer hålla sig kvar, och kollar man på tabellen där så är det ju ett Halmstad, Göteborg, BP, Värnamo och Sirius. Det är alltså placeringen 9-13 och alla de har 18 poäng. Så det är en tight serie, och det känns som att någonstans det kommer bli jobbigt för BP, för att man förra säsongen även där började hyfsat, tappade sen rejält under hösten slash sommaren där. Så vi får se hur BP gör. Bayern tror jag kommer vara som de har varit hela säsongen. Lite svajiga, göra bra matcher lite tid som tätt, dåliga matcher lite tid som tätt, och därmed hamna på en stabil, fan vet jag, femte, fjärde placering. Norrköping tar en extremt viktig trea hemma mot Halmstad. Det här matchen tycker jag att man ser ett helt annat Norrköping sett till hur man spelar. Men som jag sa, när AIK mötte Halmstad så tror jag det var lite Halmstad som fick AIK att se bättre ut än själva laget då, det vill säga AIK och i det här fallet Norrköping. Jag tycker att Norrköping kommer ut och gör en jättebra första halvlek faktiskt. Det tycker jag. Man har mycket bra chanser som till slut blir en hörna där Traustason slår in den då till Kristoffer Nyman som nickar in den. Det är sitt femte mål för säsongen. Kliver sedan ut skadad i den här matchen, men hade några lägen. Det var väl tredje gången gilt där. Han hade två tidigare lägen där i den här matchen som han bör kunna förvalta bättre. Men Halmstad gör en jättedålig första. Norrköping kanske gör dem svaga, jag vet inte. Men Norrköping ser ut som ett helt annat lag i första i alla fall. Och sen i andra så märker man att Norrköping ger bort matchen lite. Man ger Halmstad lite mer boll. Och Halmstad har ju en tydlig spelidé att man backar hem lite, går lite på kontringar och så. Men man får ett litet annat sätt att spela på i andra då när Norrköping väljer att backa hem lite. Tycker man ju fel i det, för att Norrköping har ju visat den säsongen att man inte har en speciellt bra defensiv. Och när Halmstad kommer till farliga områden så känns det som att det blir farligt varje gång. Och Halmstad hade mycket väl kunnat göra ett mål i sista kvarten där. För då tycker jag att man har två stolpträffar och sådär. Men i slutet av dagen tycker jag att Norrköping vinner rättvist i hela matchen. Men man backar hem alldeles för mycket, och det är för risky för ett lag som Norrköping som har sett så dåligt ut defensivt som man ändå har gjort. Halmstad tror jag känns som lite nu kommer att rasa. Jag vet inte vad det är som har hänt. Vad fan hände där? Jag vet inte vad det är som har hänt riktigt med Halmstad. Men det är samma, inte samma som Bayern, men det är lite samma ord jag kommer att använda här. Det är ett svajigt lag. De kan visa sig vara skitbra en match och liksom chocka alla. Och sen blir det den här liksom platt matchen och man förstår inte alls riktigt vad som händer. Och det har de har haft två stycken sådana nu. Det har de verkligen haft. Och jag minns inte riktigt vad de hade första matchen här inför efter uppehållet. Det var ju mot Malmö där man förlorade 5-1. Sen blev det den här 2-1-torsk mot AIK och nu 1-0-torsk mot Norrköping. Malmö borta, förväntar man sig inget annat. Men mot Peking och AIK som man sett så som de har gjort den här säsongen, så förväntar man sig kanske lite mer från deras håll. Men Norrköping tycker jag gör en bra, liksom visar en helt annan fotboll på i första halvlek och gör det bra. Men jag tror faktiskt att det är Halmstad som får dem att se bättre ut än vad de kanske är. Elfsborg mot Mjällby, en match som jag kollade på och blev chockad när jag knappt hann mig sätta i soffan fram tills Elfsborg ledde med 1-0 när man via avspark där slår upp bollen till Jalal Abdullahi som gör ett mål. Och lite där en otroligt fin passning. Jag vet inte riktigt vem som slår den. Men den är väldigt fin fram till Jalal då, som inte gör några misstag framför en Törnqvist i Mjällby-målet. Utan man leder ganska snabbt. Jag tänkte säga rättvist. Men det känns ju konstigt när man knappt rörde bollen i Mjällby innan det blev mål. Och lite komiskt också att man har sett Per Hanssons jävla snack om att jag har släppt in det snabbaste målet någonsin i Allsvenskan. Man har sett det segmentet kanske 10 gånger. De visar liksom samma. De har ett segment varje omgång som de visar 50 gånger om, känns det som. Vi vet, Per Hansson, att du har släppt in Allsvenskans snabbaste mål. Och det var inte riktigt ditt fel, utan det var din mittbackskollega som fick en lite för lång touch. Och du absolut ropade att du ville få hem bollen. Okej. Än sen, det blev mål. Ni förlorade med 1-0. Och du har för att ni låg i toppen. Och just det, den där arenan ni körde på, det var en arena som du tyckte alltid var svår att spela på. Per Hansson släppte den. Nej, och sen så tror jag också att det var Emily i den här matchen. Kanske var Irma... Nej, Petra kanske. Ja, men det...
Det var någon av de kvinnliga på Max Sport eller Discovery eller vad fan de nu heter, som snackade om att Elfsborg var helt överlägsna. Och det var de fram tills Mjällbys mål där. Jag tycker Mjällby har en bra period, har en stolpträff också via Tom Pettersson. Men ska vi snacka lite om Mjällbys mål där som görs av Straud, så är det en liten målvaktstavla kan jag tycka utav Isak Pettersson. Då också ska ju inte Elfsborg backlinje. Shit vad man kan snacka alltså. Deras backlinje och mittfält ska ju inte gå så lågt som de gör, utan de måste pressa han där, för han har ett bra avslut, Straud. Det visar han inte minst i förra omgången mot Malmö. Ja, han gör i alla fall Mjällbys enda mål i den här matchen. Kunde blivit ett mer återigen när Tom Pettersson skjuter i stolpen. Men det blir inte så, utan i slutet av första halvlek så gör Jalal Abdullahi återigen mål. Och det är en spelare som också är så här lite svajig, ett ord som är lite nyckelordet i den här videon. Lite svajig fotbollsspelare, kan vara hur bra som helst, vilket han är i första halvlek. Sen i andra halvlek, det är som han har tagit någon enhet för mycket. Alltså han blir helt under isen. Nej, men redan efter 6 minuter i andra så får Elfsborg en hörna, man gör 3-1, och därefter var egentligen snack om att Elfsborg var det bättre laget och i slutet av dagen förtjänar den här vinsten mer. Och lite skönt också att Mjällby kommer ner lite på jorden. Jag är fortfarande ganska imponerad av vad Mjällby har gjort den här säsongen, men Elfsborg får dem ändå att inse att okej, vi är inte så jävla överlägsna, vi kommer inte att hamna topp 3 hur enkelt som helst, utan det finns andra lag som kan komma ikapp oss och är bättre än oss. Och det visar Elfsborg, och jag tror Elfsborg kommer att komma ikapp Mjällby när vi summerar det här året. För att de ser ut som ett helt annat lag. Det känns som de har väldigt fin känsla med Oskar Hiljemark. Nu är det klart att man är inne i ett Europaspel. Man vann ganska stabilt och komfortabelt här i omgång 2 tror jag det var. Men nu går man in i omgång 3 där man får ett lite tuffare motstånd såklart, vilket är helt logiskt. Vi får se hur man pendlar mellan Europa då och Allsvenskan, hur hårt man går på Allsvenskan kontra Europa League, som man är med i av någon konstig anledning. Jag vet inte varför Elfsborg fick Europa League, men det har väl sin anledning. Men Mjällby gör, alltså de är ingen dålig match, tycker jag inte. Men helt enkelt, jag tycker att det är Elfsborg som gör en bra match. Man spelar exakt på sina villkor, vilket har en stor anledning till att man gör målet för 20 sekunder. Det är liksom så här, okej. Okay. Alla vet ju att fotbollen har varit helt annorlunda om vi säger att ett hemmalag börjar med 1-0. Då är det klart att de kommer att backa hem. Alltså det är exakt så. Alltså Elfsborgs bästa möjliga scenario, det är väl alla lag i slutet av dagen. Så det här kommer väl inte riktigt hålla när jag säger det. Men Elfsborg är ett lag som när de har ledningen och kan gå på kontringar, då är de hur jävla farliga som helst. Och det visar de med den här matchen också. Nu blir det ett 1-1 mål, men man har lägen att kunna göra mål tidigare. Och Mjällbys mål kommer lite från ingenstans. Men nej, Mjällby gör ingen dålig match. Jag tycker det mer att det är Elfsborg som gör en extremt bra fotbollsmatch med sina, ja, sköna förutsättningar då, efter redan 30 sekunder. Göteborg mot Västerås, en match som jag inte kollade på då den spelade samtidigt som Elfsborg-Mjällby. Men den här matchen, Elfsborg-Mjällby då, slutade ju lite tidigare för att det blev något uppehåll där mellan Göteborg och Västerås. Så jag kom in här i matchminut 88 tror jag, när Göteborg hade 1-0 efter Paulus Abrahams mål i matchen. Och under hela liksom förlängningen blev det 11 tilläggsminuter. Jag har sett många göteborgare som klagar på att det blev för mycket. Jag har hört att egentligen alla förutom göteborgarna säger att det var rimligt, för det var mycket skadeavbrott och sådär. Det var mycket avbrott av någon anledning. Jag vet inte vad, jag har inte sett, så jag kan inte svara för mycket hur rätt eller fel det var. Men det blev det 11 minuter, det var de förutsättningar man hade. Och jag tycker att under hela liksom tiden jag kollar så är inte Västerås nära någonstans. Det är en ganska dålig forcering man lastar på. Och till slut så, det är lite så här, till slut så kommer det ju lyckas. Och det är ju alltid så man snackar om att har du ett 1-0 underläge och bara matar in bollar, du kommer få en alternativ 2 chanser oavsett hur mycket tid det är kvar. Om det är 11 minuter, om det är 5 minuter eller även 1 minut, så kommer en chans, inte 100%, men en chans som kan bli något farligt kommer att komma. Och till slut så blir det ju så, när Budda gör mål för, eller Saidi, förlåt, nej, Budda heter han ju nu. Han gör mål för andra matchen i rad och hans lån från Hammarby har varit ganska fint. Jag tycker Viktor Granat gör en väldigt fin nick, om det är medvetet eller inte, minns jag inte hur det ser ut. Men han nickar i alla fall ner där till en Budda då som skjuter in ett otroligt skott i mål. Och det blir alltså ett 1-1 mål i matchminut 98 och Göteborg förlorar. Jag tror att de ser att man förlorar matchen med tanke på att man släpper i mål så pass sent, och man har ändå ledningen från minut 30. Nej, 48 är det till och med. Det var tidigt i andra halvlek så det här målet kom. Men ja, sent i matchen i alla fall så gjorde Budda ett 1-1 mål som, det är kul för Västerås, 4 poäng nu senaste 2 matcherna.
Bra för dem, synd för Göteborg, men det är bara att ta nya tag. Några som också får ta nya tag och kanske en revansch redan nästa omgång är ju AIK som mötte Gais på Gamla Ullevi, det vill säga bortaplan, där AIK har tagit en vinst, två kryss och resten torsk den här säsongen. Ja hörni, bortaplan är någonting som jag inte är speciellt hype på när AIK ska köra, för att det känns alltid som att vi går ner oss otroligt mycket, vilket jag inte tycker att vi gör i den här matchen till en början, där vi under första halvlek, framförallt första 30 minuterna, är extremt bra då vi vinner 90% av duellerna. Varje Gais rensning hamnar hos oss. Och det kändes som att nu måste vi bara få göra mål. För det var en liten grej under säsongens gång att vi måste göra mål när vi har momentum. För gör inte vi det, då kommer det straffa oss, vilket det gör den här matchen till slut. Och om det är någonting jag har förstått Marco 2024, så är att första målet vinner. Hade vi, likt vi fick mot Halmstad, gjort mål under vårt fina liksom spel, under vårt momentum, och göra 1-0 där, då hade det blivit, tror jag, en liknande matchbild som mot Halmstad. Att vi äger spelet, får till slut in 2-0 efter kanske lite Gais-press, men att vi får in 2-0, släpper in något mål i slutet. Det kunde blivit en sån match. Men när vi släpper in första målet känns det som att alla bara går ner sig. Det känns som att okej, nu åker vi på torsk här igen. Fan vad synd, vi får åka hem i bussen och se så jävla ledsna ut. Det känns som att de där tankarna kommer upp. Jag vet inte, det är bara extremt jobbigt att se. Och varför jag skrev som jag skrev i titeln, att vi har allvarliga problem, kommer vi komma till. Men först ska vi snacka om Gais första mål, som man kan se lite från två olika perspektiv. Från Gais sidan är ju att Gais kör en snabb hörna, ett grymt inlägg som inte någon egentligen beredd på, för det är så perfekt slaget, och en otrolig nick. Man kan också se det från AIKs perspektiv, att AIK måste vara mer påkopplade. För ser man, eller är man liksom, för det känns ju så att oftast när det blir hörna så backar alla hem. Nu blir det så att Gais kör snabbt. Då måste AIK också snabbt koppla på och kolla vad har vi alla. Och därmed se killen bakom. Och att Saletros får mycket kritik om det här. Att Nordfeldt får det. Lägg av med det bara. Det är klart de måste vara mer påkopplade. Men inte bara doms eller deras fel att det blir som det blir. För att det är, jag tycker det slutet av dagen att det är bra av Gais. Och att det är ett otroligt fotbollsmål. Så det är så jag summerar det målet. Och tycker inte egentligen att det är AIKs fel. Utan det är Gais som gör det väldigt bra där. Vilket man inte gjorde speciellt mycket i första halvlek. Jag tycker att AIK gör väldigt bra och man ligger absolut under orättvist, heter det ju på korrekt svenska. Men andra halvlek hörni, det är som att det är natt och dag. Det är det jag menar, att vi har allvarliga problem. För att det kan inte vara så att man kan se ut som vi gjorde i första och sen göra en andra halvlek som vi gör. För där är det precis tvärtom. Gais vinner 90% av duellerna och varje rensning som vi gör hamnar hos dem. Och det är ett tecken på att man har momentum, att man är det laget som har matchen. Det är så egentligen hela halvleken. Jag tycker att man ser det redan efter liksom 3 minuter att Gais har kopplat på någonting här. Sen såklart, hade Gais inte fått sitt 1-0 mål, hade stått 0-0, då hade det kunnat bli en liten liknande matchbild. Sen hade ju Gais skruvat på vissa grejer. Men när du har ledningen, speciellt lag som Gais, som spelar, vad jag har läst tidigare, också väldigt fult. Och är duktiga på det här grisiga spelet på ett sätt. När man har ledningen då och möter ett sånt lag på bortaplan, då är det jobbigt. Och återigen känns det som att AIK ger bort den här matchen också. Men jag tycker återigen att det spelar ingen roll vilket lag du är. Sätter du inte dina chanser och din motståndare gör en bra grej, får en bra chans och gör mål på det, då är det liksom, det är så fotbollen är. Du måste liksom göra mål på dina chanser, och chanser kommer dina motståndare att få. Det är bara att kolla egentligen senaste matchen AIK körde mot Halmstad. Vi är helt överlägsna hela matchen, men till slut så kommer chansen och till slut så kommer målet. Så det är så fotbollen fungerar. Så det spelar ingen roll om vi hade mött Real Madrid, vi hade fortfarande fått en chans som hade kunnat gå in. Men är det lätt att sitta här och säga om vi inte hade släppt in det. Men det blir en helt annan match när Gais gör en så dålig första som man gör. Man har ändå 1-0. Man känner att det här är vår match. Man kommer ut i andra, man vet att nu kan vi göra det jobbigt för AIK, vara lite grisiga, göra det svårt för dem. Vad springer vi mer än dem, så kommer vi hålla den här nollan och kunna göra ett mål framåt. Vilket de till slut gör när 2-0 målet kommer där, som man kände var spiket i kistan. Och försvarsspelet är under all kritik. Sen är det jättebra nick, det är jättebra framspelning utav Gustav Lundgren. Men att stå så fri som man gör i mitten där, det är pinsamt egentligen att man får
släppa in sådana mål AIK. Jag hade kunnat säga att Sundsvall som ligger stensist i Superettan gör ett sånt insläppt mål. Men att AIK gör det är någonting jag inte trodde jag skulle se 2018. Det hade vi aldrig accepterat. Vi skapar absolut ingenting i andra halvlek. Och sett till den här matchen så har vi kanske 3 chanser. Det är Modestos chans där som målvakten Mergim tar. Och sen också det här inspelet då som Pitas får på sig som är för dåligt. Och sen är det typ den här nicken som Modesto lassar på efter att Celina hörna där i början av andra halvlek. Vilket är liksom halv chans, så det är inte så jättemycket att säga där om. Men vi har lite hörner som inte leder någonstans. Så hörnerna har vi tappat helt, vilket jag vet att Axén och grabbarna inför matchen snackade mycket om. Och då tänkte jag bara att okej, bara för ni snackar om det här kommer vi att visa annat. Men det gör vi absolut inte. Utan vi träffar inte en enda gubbe, bortsett från en gång kanske på 7-8 stycken fasta situationer. Och det är ju för dåligt. Jag vill innan vi snackar om andra grejer ge lite cred till domaren Oskar Jonsson. Jag tycker att han gör en bra match, bortsett från att kanske Harun Ibrahim ska ha ett gult kort efter hans tackling på Tyck, och sen att han inte får gult på det, det är svagt. Men jag tycker att han släpper mycket, han ger chans på solklara grejer. Och jag känner väl någonstans att han gör inte något misstag överhuvudtaget. Så jag vill ge lite cred, jag ska väl bli lite bättre på det. När jag känner att domaren gör ett riktigt bra jobb så kommer jag säga det. Alltså också när de gör ett dåligt jobb så kommer jag säga det. Så det blir inte bara att jag snackar skit när de gör dåligt, utan jag måste också ta upp när de gör det bra. Jag tycker faktiskt Oscar gör en jättebra dömd match. Nästa grej vi ska kika lite på är inte kommentarer. Nej, det ger jag fan i. Det var många, det enda som jag tror 3 har skrivit, kanske till och med 4, var att jag råkar aldrig på bortamatcher, varför gör du inte det för? Och igår kan jag säga med handen på bröstet att jag hade åkt om inte jag jobbade. Men nu var det så att jag jobbade, och jag kommer i framtiden inte heller kunna åka på bortamatch som spelas på måndagar. Det kommer ske grejer också som jag snackade tidigare virus om, men det kommer vi ta här under nästa vecka. Kommer vi dra upp de sakerna när jag har lite mer info återigen. Men vi ska kolla på en tweet då som Magnus Sari har skrivit. Och jag känner väl att han har lagt ut det här på Twitter, vilket är offentligt. Så jag känner väl att jag tar upp det här och outar hans namn, för jag tycker inte heller något fel i det han har skrivit. Så shoutout till han i alla fall, som skriver så här: har hållit på med detta sedan 80-talet. Har aldrig sett ett AIK-lag så här uselt över tid som den här samlingen. Känns som att det inte är AIK jag ser, som om klubben tagits över av någon annan. Jag skäms aldrig över att vara AIK-are, men jag skäms över det här laget. En ny känsla. En känsla som jag också kan dela tillsammans med Magnus. Nu har inte jag följt AIK sedan 80-talet, med tanke på att jag föddes 2002. Men jag har följt AIK i 10 års tid. Alltså aktivt så. Sen har jag alltid, sedan jag föddes, haft ett hjärta så med AIK. Men jag har följt dem i 10 år. Och det är ju inte alls i 40 då. 45 till och med, som Magnus har gjort. Så jag har inte lika mycket tid att snacka om. Min tid har ju varit ganska ljus under 10-talet, eller så jag börjar kolla, har det varit väldigt bra fram till 2020 eller 2019 kan man också trycka till. Men det tycker jag inte heller att vi spelade eller var usla, utan då var det andra faktorer som gjorde att vi kanske kom på en fjärde plats och fick kritik och så. Men sen 2020 så har det varit väldigt jobbigt att kolla på AIK, undantaget år 2021. Men det är ingenting jag väljer att se. Jag väljer inte att se den positiva här, utan nu tar vi bara negativa. Och jag håller med Magnus i det, att det är en ny känsla angående det här laget. Att det känns bara som man kollar på det för att det är AIK. Jag kollar inte på det för att, hur ska jag formulera mig utan att säga fel, men det känns, det är väl så när man får lite nya känslor kring någonting, att man har svårt att förklara det. För att jag vet inte vad jag känner direkt. Man är bara så här: okej, nu händer det igen. Nu förlorar vi återigen på bortaplan, och vi fick återigen lite luft efter någon Halmstad vinst som var helt så här, och vi mötte ett Halmstad som är bedrövliga. Det är liksom, jag vet inte. Jag tycker Magnus förklarar det jättefint i alla fall. Så jag lämnar väl det där. Men jag kommer inte lämna den här videon än, för jag har lite mer grejer att snacka om. För att det är nämligen så, Nordfeldt får extremt mycket kritik, och det känns som att varje insläppt mål, det är hans fel. Det är hans fel att vi släpper in mål. Det finns inte alls liksom andra faktorer till att vi släpper in mål. Men nu får ni sluta, för fan. Det har jag skrivit mina papper här. Sluta nu, för fan. Inget av målen kan lastas på honom. Första målet är han själv mot målskytten. Och andra målet är han själv mot målskytten. Sen är det klart, man måste som målvakt också vara bra i en mot en situationer. Men det är situationer där han inte kan göra mycket mer än vad han gör. Han slänger sig i andra där han kan slänga sig. I första så täcker han både stolpen och lite av den ytan som ni
nicken till slut kommer på. Men det är en så bra nick som jag tror inte någon målvakt i allsvenskan hade tagit det där. Det är två klassnickar och ingen som helst hjälp från sina medspelare. Och varför jag säger medspelare och inte försvarare är för att det är ett första mål som kommer efter en snabb hörna, vilket gör att det är många, inklusive liksom anfallarna, som är i boxen och kan hjälpa till defensivt, vilket de inte gör i den situationen. Och i andra målet så är det ju för passivt mittfältskampspel, om man kan uttrycka det så. Och framförallt backlinjen då, som gör en lucka för en ganska bra målskytt som Alexander Ahl Holmström eller vad fan det nu heter. Det är väl så jag landar i det. Och jag kommer också säga det här att Free Diawara, Ismo, eftersom att vi värvade han för högre konkurrens i den här målvaktssituationen. Och konkurrens för mig, det är att man pushar varandra till det yttersta. Man ska liksom känna att okej, jag måste prestera på topp, annars kommer Ismo i det här fallet att gå om mig. Det är klart, han ska inte lastas för något av de här målen. Jag tycker väl han ska lastas för två, inklusive tre, alltså kanske tre mål. Alltså det är enbart hans fel att vi släpper in 2-3 mål den här säsongen. Annars så är det hela lagets fel i princip. Vi måste ha en förändring där. Och varför ger vi inte en Ismo som har värvats för konkurrenschansen i det här skedet av säsongen? Ska vi ge Ismo, den enda matchen han får den här säsongen, det är borta mot Malmö, där vi alltid förlorar. Vi släppte in 5 mål den matchen. Inte jättebra på sitt CV, hans första match. Det blir 5 insläppta mål. Men någonstans, det är den tuffaste bortamatchen. Vi var bedrövliga den matchen i andra halvlek. Första tycker jag vi gör helt okej, men det har vi redan snackat om. Det håller inte många med om. Men måste vi ge han chansen? För återigen, han värvades in för konkurrens. Och det är inte så att Nordfeldt är otroligt bra, vilket han var i början av säsongen. Då kunde man fatta att Ismo inte får chansen. Sen blev han sjuk där. Då fick Ismo chansen. Alltså Nordfeldt blev sjuk. Då fick Ismo spela bort mot Malmö. Sen kom han tillbaks. Och då har inte Åkers backlinje eller Nordfeldt varit sig själv. Och då kommer inte han, alltså jag förstår bara inte hur vi inte kan ge en chansen. Sen fattar jag såklart tränaren som kommer in. Det är inte så att han känner att okej, nu byter jag målvakt här i min första match. Jag ska sätta stämpeln efter 4 träningar. Det funkar inte riktigt så. Utan han ser att okej, han har startat alla matcher här i princip den här säsongen. Vi måste spela han, eller måste, jag kommer vilja spela han. Jag pallar inte med någon snack om det. Jag tycker det fanns synd om Diawara som lämnade Malmö kanske för att få spela lite mer. Här har AIK fan inte spela mer trots att försvaret och målvakten inte har skött sig speciellt bra. Om ni frågar mig vad jag tycker att AIK borde göra nu kommande tid här, så har jag detta att säga. Dags att sälja och köpa spelare som Micke vill ha och passar hans idé. Träna hårt och sikta på topp 8 för extra hemmamatch i cupen nästa säsong. Tro på detta, så ger vi det här i alla fall chansen över nästa säsong också, det vill säga över 2025. Ser vi ingen förändring, kasta allt. Byter vi tränare en gång till innan 2026, så spelar vi i Superettan inom 5 säsonger. Jag har sett för mycket exempel på när man får in en tränare, det går inte bra, man sparkar den, för in en ny. Det blir att man får en förändring, kanske 2-3 matcher. Man ser ingen förändring över lång tid. Fokusera på en tränare. Har inte Micke en tydlig spelidé, men varför tog vi in han från första början? Vi tog in han för att han förmodligen har det. Långsiktigt, tänk nu. Vi kan inte hålla på så här. Okej, nu är det klart att får vi några förluster här, så är vi nere i botten och härjar. Får vi någon vinst, vinner vi mot Geist till exempel, då är vi i mitten och härjar det där. Torskar vi, då är vi nere i botten. Då kommer vi behöva faktiskt för vår överlevnad i år igen. Men är vi ett mittenlag, ja men låt han bara köra. Liksom, låt han få in sin spelidé. Låt spelarna träna hårt, så tar vi nya tag nästa säsong. Och då går vi all in med Micke. Skulle det bli en dålig start då, ska vi sparka han och ta in en ny och göra samma grej. Och återigen sparka träna på sommaren. Gör vi så att vi sparkar Micke innan det här året är slut. Eller i sommar under 2025. Jag skiter nästan i hur fan det ser ut. Så länge Micke visar en tydlig spelidé, det måste tilläggas. För visar han inte det, då kastar han också. Det är så mycket runt omkring AIK som är bra. Men just det där. Det är egentligen det som är viktigast. Hur vi spelar. Det är där problemet är. Och nej. Det är mycket som jag har att säga. Men jag hoppas att AIK tar revansch nästa vecka. Och ja, jag vet inte hur det ska gå. Men Micke får en hel träningsvecka istället för 4 dagar. I alla fall någonting vi kan luta oss mot, och jag hoppas att man ser den spela det hos han. Och det är det som är lite nyckelordet för AIK under resterande del av säsongen. Få in spelidén som Micke vill ha. Sälj spelare som inte vill vara här. Få in spelare som är villiga att kämpa för skölden. Så bygger vi upp den här AIK-mentaliteten, AIK-identiteten som en gång fanns och ska finnas i AIK. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera, så hörs vi som vanligt i nästa, som jag tror kommer imorgon om inte jag misslyckas med det. Ha det bra. Hej. Klart slut.